Jag kom från en liten stad, vet du, där det var väldigt mycket jante. Du ska inte tro att du är något. Så det tog nog tid att tvätta ur det där. Värvet. Förra veckan stod alla fyra medlemmarna i ABBA, Agneta, Annifrid, Benny och Björn, tillsammans på scen för första gången på 30 år. Eller knappt 10 beroende på hur man räknar. Det var inte för att ABBA plötsligt ska återuppstå, utan det var på världspremiären av Mamma Mia The Party i Stockholm. För 17 år sedan hade musikalen Mamma Mia premiär. Den spelas för övrigt fortfarande i London och New York bland annat och har setts av 60 miljoner besökare till dags dato. Mamma Mia The Party är kanske fortsättningen på den framgångssagan. Värvet har lyssnare från unga tonåren till 100-åringar och jag har förstått att alla kanske inte vet vad ABBA är, så jag ska dra en snabb kurs. Popgruppen ABBA bildades 1972 och bestod av två gifta par, Benny Andersson och Annifrid Lyngstad, även kallad Frida, och Agneta Fältskog och dagens gäst i Värvet, Björn Ulvaeus. 1974 slog bandet igenom på riktigt med låten Waterloo i Eurovisionsschlagerfestivalen, och under återstoden av deras gemensamma karriär var bandet en internationell superangelägenhet. De gjorde utsålda arenaspelningar i stora delar av världen och sålde enormt många skivor. Idag sägs siffran vara över 400 miljoner sålda plattor. Paren i bandet skilde sig så småningom. 1981 gavs den sista skivan ut och sedan dess har de aldrig uppträtt ihop på en scen, trots att det har gått rykten om att bandmedlemmarna för ett par år sedan erbjöds $1 miljard för att återförenas. Men de två männen i bandet, Björn och Benny, har fortsatt jobba ihop, främst med musikaler som Chess, Kristina från Duvemåla och Mamma Mia. Den kanske mest drivna av de fyra är Björn. Han har engagerat sig i allt från affärsprojekt och fastigheter till ABBA-museet på Djurgården i Stockholm och Humanisterna. Vi kommer till dem. Och även hunnit skriva låttexter åt sagda Benny. Efter att ha gjort min research så kände jag att det jag ville veta om Björn är nuet, kanske snarare än dået. Och varför? Ja, det får ni höra strax. Jag heter Kristoffer Triumf, det här är Värvet avsnitt 212, och jag kunde inte vara med på Mamma Mia The Party-premiären för jag är i Sydafrika med SOS Barnbyar. Det är också därför ljudet är lite annorlunda här där jag står utanför Johannesburg. Mer om det efter det här samtalet med Björn Ulvaeus, inspelat i januari 2016 i Vällingby. Nu kör vi! Jag tänkte att vi skulle börja från början. Inte så mycket början av ditt liv eller så, men i mitt manus i alla fall. Ja. Och då är min första fråga hur du mår. Jag mår alldeles utmärkt för oförskämt bra för min ålder. Jag ser liksom hur många runt omkring mig av mina samtida som blir lite sådär, får lite problem här och var med. Men jag har absolut ingenting, och det, jag känner mig så lyckligt lottad. Jag räknade ut att det här är din 6724 intervju. Det har du räknat ut. Nej, jag gissade bara. Ja, men ja. Men trivs du i intervjusituationer? Ja, jag är så oerhört van vid dem. Men det är klart att sådana där som man gör på rad, 10 minuter i promotion-sammanhang ibland, blir ju aldrig så speciellt intressant. Då blir det väldigt mycket ett jobb. Men ett intressant samtal är ju någonting annat. Mm. Och det har jag ingenting emot. När jag tänker på dig så tänker jag på en person som, du verkar ha väldigt mycket framåtrörelse. Mm. Samtidigt så i varje intervju så får du liksom blicka bakåt till
ja, 40 år ja, bakåt. Det är riktigt. Vad känner du kring det? Nej, jag känner det som något nödvändigt ont. Jag menar, det som jag har gjort, resultatet av det, det är därför jag sitter där och pratar med dem överhuvudtaget. Så det får man ju köpa. Men som du säger, jag är ju extremt framåtriktad och försöker vara i nuet dessutom, men väldigt mycket vad ska hända framöver. Så att det finns vissa frågor som du känner dig färdig med? Ja, det gör det definitivt. Ska ABBA återförenas i en av dem? Och då hörde jag någon som berättade att du liksom tar den ändå och får människor, journalisterna, att känna sig, ja, men det där, det var ingen dum fråga. Alltså, ja. Nej, jag vet ju varför jag sitter där, va? Det beror oftast på att jag är inne i något slags projekt och har haft en vision av någonting som jag vill förverkliga. Och det här är ett led på vägen att göra det. Det liksom ingår för att man ska nå fram. Och då blir det inte så betungande. Jag har en fråga, kanske fler. Men jag en apropå det förgångna. För du är ju uppvuxen i Västervik mestadels. Men hur kommer det sig att du inte har någon dialekt? Har du aldrig haft det? Nej, alltså jag kom till Västervik när jag var 6 år från Göteborg. Och mina föräldrar pratade ju aldrig västervikska. Så jag har nog haft en anstrykning av det när jag växte upp, men den försvann ganska fort när jag flyttade till Stockholm. Hur låter västervikska? Västervikska låter så här. Jag kan väldigt bra prata västervikska. Det är väldigt mycket östgötska i det. Ja, det har man. Men ja, Västervik hör mera till Östergötland än till Småland egentligen. Det var som fan. Ja. Jag har ingen aning om. Gränsen går någonstans mitt emellan Oskarshamn och Västervik. Okej. Okay. Du är en del där nu, eller? Ganska lite. Jag har ett hotellprojekt där nere som just har satt igång att byggas. Så att jag kommer väl kanske att åka dit lite mera. Det har tagit tid, va? Ja, det har det gjort. Det är ett sånt här långdraget som man har tampats med, överklaganden med länsstyrelse och så vidare. Sånt där som det är när man ska bygga någonting i Sverige. Ibland så känner jag att oh, men okej, det är en långsam demokratisk process. Och okej, det får väl vara så då. Ibland tänker jag att ja, men det kunde ju effektiviseras lite grann och gå lite fortare. Det här föregicks av en ganska lång process också på Gotland, va? Nej, den var inte så utdragen. Där såg jag ganska snabbt att det var fullständigt omöjligt. Så det gav jag upp fort. De planerna är då skrinlagda? De är helt skrinlagda. Mm. Men den här studion som du då istället skulle bygga i Västervik, hör den till det här byggprojektet? Nej, det blir ingen studio, det blir ett hotell. Studion, jag hade tänkt att platsen är ju liksom perfekt för att sitta några stycken och skriva sådär. Så att jag hade tänkt att låna ut det till mina kollegor och så, om jag hade fått bygga den. Gotlands loss, får man kanske säga. Kanske. Jo, apropå det här med att gräva i det förgångna i intervjuer, hur bibehåller du tålamodet? Det bibehåller jag genom att tänka på varför jag sitter där och vad det är jag vill uppnå. Mm. Då undrar jag också, vad Bowie betyder för dig? Ja, han har skrivit en av tidernas bästa poplåtar, tycker jag. Life on Mars. Och jag har alltid beundrat honom för hans förmåga att läsa av sin samtid och att förändra sig, att återuppfinna sig själv som han gjorde. Som jag tycker nog ingen annan har mäktat med. Så han är en gigant, verkligen. Hade du någon gång med honom att göra? Nej, tyvärr. Jag har aldrig träffat honom heller. Det hade varit oerhört intressant, men så blev det inte. Jag får intrycket av att du går igång på att träffa nya människor. Ja, absolut. Det är ju det som man lever för, att hitta nya konstellationer att arbeta i. Och jag har haft lyckan av att hamnat i massor av sådana konstellationer under mitt liv.
Så att, jo, jag har lätt att samarbeta och tycker om det. Med kreativa personer naturligtvis framförallt. Det känns som att många av dem, utan att vara särskilt insatt, de affärsprojekt som du håller på med, lite, är det så att de lite grann syftar till också att du ska få träffa massa nya härliga människor? De syftar till att jag ska få ha så roligt som möjligt egentligen, om man är riktigt krass. Liksom jag ser någonting, hör någonting och tänker, det här vore ju kul att hålla på med. Och sen så tänker jag i nästa sekund, ja men det kan du ju göra också. Finns ingenting som hindrar, varför inte? Och så är jag liksom där va, i något. Men det drivs av nyfikenhet och skapar glädje kan jag säga. Har du utrotat Jante i dig? Ja, det fanns nog väldigt mycket av det av mig när jag var... Jag kom från en liten stad, vet du, där det var väldigt mycket Jante. Du ska inte tro att du är något. Så det tog nog tid att tvätta ur det där. Och det har kommit på senare år, just det där att jag har reflekterat över hur idiotiskt det är att resonera på det sättet. För jag har egentligen haft ganska dåligt självförtroende. Och det är bara på senare tid som lite grann det intellektet besegrar liksom det där irrationella, dåliga självförtroendet. Intellektet säger att jo, men det där, det har du gjort förr och det där kan du, det vet du, det har du visat empiriskt. Så på det sättet har det är en av de mest positiva sakerna med att bli äldre tycker jag. Men alltså, menar du att du har dragits med det dåligt självförtroende långt upp i åldern? Eller? Ja, det har jag gjort. Och varje projekt liksom har varit väldigt mycket att fylla på det tillfälligt. Sen efter ett tag så har det sinat och då har man behövt fylla på igen. Men det där låter ju som någonting som du kanske skulle ha kunnat gå i terapi för. Har du gjort det? Nej, det har jag inte gjort. Nej, det är mycket möjligt. Det har jag faktiskt aldrig gjort. Däremot så har jag en numera god vän som är filosof och existensterapeut som heter Jan Aronsson. Och han och jag sitter sedan, det är nog 5 år tillbaka nu, varje tisdag förmiddag i 2 timmar och pratar om, ja, enklast uttryckt, existensen. Djupare frågor som man inte normalt pratar med folk. På bussen. Men nu är ju inte jag någon människa på en buss, men så att då kanske du kan ge mig något exempel på en sån fråga som jag diskuterar. Nej, alltså det är ju liksom livets mening och döden och Gud och sådana frågor. Döden känns det ju som att du har pratat om det i flera andra intervjuer, att du liksom, du har haft dina problem med... Ja, med döden, ja. Mm. Fast är ni kontanta nu? Ja. Alltså jag finner paradoxalt nog någon slags tröst i att efter jag dör så befinner jag mig i ingenting på precis samma sätt som innan jag föddes. Och att där finns ingen som kan ångra, det finns inget subjekt, ingen som kan sakna, ingenting sånt. Så det finns inget att vara rädd för. Är det inte det som är själva grejen med att dö? Alltså, är det inte det man är rädd för? Att man inte ska existera? Det var därför jag sa paradoxalt. Ja. Jag känner, nej, det är en slags tröst i det att veta att man släcks ut helt och hållet. Och att det här som händer nu, det är mitt liv. Det var den korta stund som jag liksom ploppade upp i tillvaron. Men har du någon, alltså om vi ska prata om legacy... Vad man lämnar efter sig. Mm. Så är det ju i ditt fall rätt jävla mycket. Du har ju gjort avtryck. Ja, okej. Okay. Har någon tillfredsställelse i det? Tillfredsställelsen ligger i att jag kan göra det jag gör just nu. Jag brukar alltid tänka så att jag är väldigt onostalgisk. Att jag bara ser det här som har hänt och det som jag har gjort. Ger mig tillfälle att leva det här fina livet just nu och framöver. Vad som händer när jag är död har absolut ingen betydelse för mig.
jag vill ju att det ska vara till glädje för mina barn och mina nära och kära. Det är så jag tänker. Jag vill inte ha något monument. För mig spelar absolut ingen roll. Men om de skulle vilja ha ett monument så är det upp till dem. Okej. Mm. Du, jag vill tillbaka till ditt dåliga självförtroende. Du har liksom inte haft en metod för att komma till rätta med det, utan har det kommit av sig själv då? Eller? Att komma till rätta med det har jag haft en metod på senare tid. I att se tillbaka på det som har hänt tidigare och hur det har fungerat trots allt. Trots att jag har liksom haft de här känslorna, vaknat i varje timme och känt att det här kommer att gå käpprätt. Men sen har jag ju inte gjort det för liksom mer än ett antal få gånger faktiskt. Mm. Men har Mamma Mia The Party varit en sån som du har varit legat sömnlös över? Nej, det har jag inte gjort. Men det har ju hänt att jag har vaknat och känt skulle jag här och göra och sticka ut hakan så våldsamt. Men är det så jävla våldsamt som du sticker ut hakan? Ja, men jag tycker att jag tar väldigt mycket ansvar för det här Mamma Mia The Party, eller hur? Okay. Jag är väldigt mycket frontman där. Ja, det är det ju, verkligen. Så att det blir jag som får, om det ska slaktas så är det mig som de slaktar. Men när du då tänker tillbaka, för du säger så här, jag tänker på gamla grejer som har funkat när jag har dåligt självförtroende. Ja, ja. Vad är det då? Alltså, jag antar att det inte är världsturnén 74. Nej, men det är mest, det är kanske mest skrivande och projekt som musikaler och sånt som... När man har gått igenom det och man har fått erfarenhet och sett att det har fungerat och man vet vad man ska undvika och sådär, så är det ju lättare att rå på det dåliga självförtroendet. Det känns ju lite ironiskt att en person som är så framgångsrik som du har dåligt självförtroende. Men det är ytterst irrationellt, men så är det. Vi är så irrationella trots allt. Även vi som försöker drivas av förnuftet är irrationella. Det är bara någonting som man måste hacka i sig. Men kan man till och med säga att det här med dåligt självförtroende, har det varit en drivkraft? Nej, det tror jag inte. Möjligtvis på det sättet att man behöver fylla på självförtroendet skulle innebära att man ger sig på nya projekt hela tiden. Mm. Möjligtvis på det sättet. Mm. Men det gör väl du? Ja, det gör jag. Mm. Men mera av nyfikenheten att fylla på självförtroendet, det kan jag säga direkt. Vad har du för sådana projekt just nu då? Förutom Mamma Mia The Party? Jag är inblandad i en... flera fastighetsutvecklingsprojekt tillsammans med ett bolag som heter Alm Equity, där jag är delägare och där vi bygger små effektiva lägenheter i Stockholm nära tunnelbana, tänkta som instegslägenheter för unga människor framförallt, att i och med att de är små så är de också, blir de inte så dyra som de större blir. Och där drivs jag dels av att det är en väldigt intressant bransch och har jag upptäckt och att vara med i och ta del av de här projekten. Men också av att jag älskar Stockholm och jag tycker att det är för jäkligt detta med som man läser om unga människor som får vända för att de inte hittar någonstans att bo. De som de unga, dynamiska, begåvade människorna som man så gärna vill ha i Stockholm. Så att i någon mån en liten insats för att skapa förutsättningar för att de ska hitta någonstans att bo. Men det är flera projekt. Det är ju i Telefonplan, i Sickla, i Solna, Kista. Det är tusentals lägenheter. Och då förstår jag att du går igång på själva idén att unga ska ha någonstans att bo. Men är du sen inblandad också och träffar arkitekter? Ja, i den mån som jag tycker att det här är intressant. Den här delen vill jag ta del av. Så gör jag det, absolut. Mm.
Vi ska exempelvis det stora Erikssonhuset som ligger vid södra utfarten. Eller, det har vi köpt och där ska vi konvertera deras gamla kontor till lägenheter. Och det huset har förutsättningar att få en trädgård på taket som är alldeles otrolig. Och en löparbana runt hela huset på taket. Och det går jag igång på. Och det tänker jag vara med om att projektera och ta fram. När ska den vara klar? Ja, det är ju sådana där långsamma detaljplaner som ska tas fram. Vi hoppas att den detaljplanen ska tas i september i år. Och sen byggstartar vi direkt. Var det några fler projekt som du ville berätta om? Ja, och sen så det här fina hotellet nere på en väldigt speciell plats i Västervik. Som jag liksom känslomässigt tyckte att här vore kul att hjälpa till att göra något bra. Ja, vad är det mera? Sen är jag en startup, en tech-startup som är väldigt kul, som är inom musikbranschen. Ett redskap för låtskrivare som heter Oddly. Just det. Det är så att nu för tiden så skriver man inte låtar riktigt som Benny och jag gjorde, liksom instängda i ett litet rum. Utan någon sitter i Stockholm och skriver någonting och så tänker han, det här skulle kunna göras, fyllas på bra av den där grabben som sitter i Tokyo. Och så till slut så kanske det är 10 man på en låt som inte har kommit överens om riktigt vad var och en har gjort och hur stor del de ska ha. Det är ett stort problem i branschen idag. Det ligger alltså massor med pengar som inte kan betalas ut till dessa låtskrivare. För att man inte vet exakt. Det är för att det är konflikter. Och det här är ett redskap som ska råda bot på det. Som jag är engagerad i. Och vi har en ganska kul grej som vi gör varje år. På hotellet i Abbade Museum på Djurgården. Där låter vi 40-45 låtskrivare från hela världen ta över hotellet som har 40 rum. Under 3 dagar. Och där har vi inrett vissa rum som små studios. Och i alla rum kan man sitta och skriva i olika kombinationer. Man kanske hittar någon från något annat land som man pratar med. Ska du och jag försöka? Sitter man där och är jättekreativ dygnet runt i 3 dagar. Och man går ner och äter i restaurangen och så vidare och så vidare. Och detta sponsrar då Oddly. Och Stockholms stad faktiskt. Okej. Okay. Mm. Och förra året så kom det faktiskt 3 låtar ut av det där som var med i Eurovisionssammanhang. 2 i finalen. Ah, oh, wow. Ja, så det är rätt häftigt. Och det är unga, oprövade människor då som kommer. Jag har hört rykten om att du tassar runt där i kulisserna. Ja, första året var jag där och minglade med dem när de kom. I år kommer jag att vara bortrest, men jag ska slutparty tänkte jag vara på. Se vad de har kommit upp med. Mm. Ja, det var faktiskt, jag vet inte om du minns det, men för ungefär 25 minuter sedan så pratade jag om att det känns som att vissa sådana där projekt sätter igång för att få hålla dig ajour på något sätt. Ja, precis. Och det är ju stimulerande naturligtvis att omge sig av numera alltid yngre kreativa förmågor. Har du några äldre kreativa förmågor, kompisar? Ja, Benny. men annars så konstaterar jag ideligen att alla omkring mig är yngre. Hur känns det då? Ibland kan det kännas lite ensamt faktiskt. Men för det mesta så känner jag mig som en av dem när man med hull och hår går in för någonting. Och alla jobbar för någonting så blir man liksom... Man tänker inte så mycket på ålder, tror jag. Det verkar inte som de tänker heller så mycket på det. Efter ett tag. I början kanske, men inte efter ett tag. Du har ju uppenbarligen nyfikenheten kvar. Ja, definitivt. Och jag fasar för den dagen när jag vaknar upp och inte är nyfiken. Alltså. Det vore förskräckligt. Ser du det hos jämnåriga kompisar? Ja, det tror jag nog. Alltså jag har ju kompisar
Jo, några av dem har nog gått i pension riktigt ordentligt. Sådana som jag har känt genom åren. Fast den är ju full fart på också. Men du är ingen mata ankor från en bänk typen riktigt ännu. Nej, det blir inte så. Det är ju så fantastiskt detta med att ha liksom resurserna att kunna genomföra någonting som man ser framför sig. Och veta att ja, men det, erfarenheten, kreativiteten och de ekonomiska resurserna finns där. Det finns egentligen ingenting som hindrar mig från att göra det här. Det är nästan oemotståndligt alltså. Vad är det som lockar med att skriva musikaler? Det är hela proceduren. Allt ifrån idén till skrivandet till att så småningom hitta regissör, sångare, teater, scenograf. Sätta ihop allt det där. Och slutligen känslan att sitta där mitt i publiken och se dem förhoppningsvis gripas av eller skratta åt någonting som man själv har skrivit. Det är en vidunderlig känsla faktiskt. Jag förstår det, men det känns också som en väldigt komplex process. Ja, men det är det som är att göra en musikal och att göra det från ax till limpa. Det innehåller alla element som finns i nöjesbranschen kan man säga. Där finns allt. Drama, dans, musik, sång, you name it. Allt finns där. Och det är det? Det är det som lockar. Jag förstår det. Apropå sådana här projekt som du håller på med, så du intervjuade ju nyligen Richard Dawkins på scen. Ja. Varför gjorde du det? Återigen så, möjligheten gavs. Dawkins skulle komma till Stockholm och det var någon som sa, jag tror att det var Christer Sturmark förstås som sa, skulle inte du kunna intervjua honom på någon scen? Nej, men det fattar du väl att inte han vill. Och sen gick han och frågade honom. Jo, men det vore jättekul, sa Richard. Och så ringde jag till Palle Gustafsson, heter han, som är chefen på Cirkus. Och frågade, skulle ni möjligtvis kunna ge oss ett par timmar mitt på dagen någon dag här? Ja, visst, det kunde de. Så då plötsligt fanns ju teatern. Och Richard Dawkins hade sagt ja. Då satte jag liksom igång och skriva ner mina frågor, mina personliga frågor, sånt som jag var intresserad av att höra svaren på från honom. Var det ditt livs första intervju? Ja, det var det. Ja. Hur var det att sitta på den sidan då? Jag har varit intervjuad sedan jag var 18 år alltså. Det är en herrans massa år. Men aldrig intervjuat någon annan. Så det var, jag fick hela tiden liksom påminna mig själv om att det är inte du som är huvudpersonen här. Det är han som är det. Du kan sitta tillbaka och du ska bara ställa bra frågor och följdfrågor. Det är allt. och det var till slut en ganska bekväm situation tyckte jag. Ska vi bara, för lyssnarnas skull, bara, kan du berätta vem Dawkins är? Richard Dawkins är ju i grunden evolutionsbiolog, kan man säga. Han är ju en vetenskapens superstar i världen, en av de få, tillsammans med Stephen Hawking och några till. Och sedan så är han ju väldigt berömd för sin ateism, kan man säga. Han har ju skrivit The God Delusion, som är en jättebestseller. Och han tillhörde de här fyra horsemen, som de kallades för, som var de som efter 9/11 började tala om det här med religion igen. Världsberömd, superstar. Och hur gick själva intervjun? Gick bra. Han tyckte efteråt att det var jättebra. Och jag är oerhört stolt över det. Och jag har hört av andra också att de tyckte att det var
gick fint. Jag tror att det ska sändas på Kunskapskanalen kanske. Jag vet att tv spelar in. Jag tycker ofta att när man intervjuar så är ju... Mitt problem är ju att hålla fokus. Ja. Var du bra på det? Jag hade ju noggrant uppskrivna frågor och följdfrågor också beroende på vad han skulle svara. Och sen hade jag disponerat det så att hälften av timmen skulle jag ägna åt vetenskap och andra hälften åt religion. Jag tittade på klockan och höll liksom, nej, jag tyckte nog att jag var ganska fokuserad. Hur menar du att hur kom man ur fokus då? Jag ska inte säga att det har hänt nu, men det kanske är något strul med tekniken eller man har alltså så i... det är någonting annat som händer runt omkring. Eller att man har någon i örat som pratar med en eller så. Ja, nej, men det hade inte jag, så det hade ingenting. Ja, jag förstår. Jag var onåbar när jag satt där ute och kunde fråga honom precis om vad som helst. Och hade Richard Dawkins alldeles för mig själv i en hel timme. Vilken var den bästa frågan du ställde då? Oj, det skulle ju egentligen han svarat på. Nej, det går inte. Jag kan inte komma på någon som var bättre än någon annan egentligen. Kan du komma ihåg någon fråga du ställde? Ja, vi pratade exempelvis om islam och... problemen med att religionen tycks påverka våra liv mycket, mycket mera plötsligt på ett sätt som vi aldrig hade anat före 9/11. I Europa trodde vi att vi var sekulära, liberala stater och det var ingenting som kunde ändra på det. Och så plötsligt så hände någonting där med religionens återtåg, kan man säga, på något sätt. Det talar vi om. En skrämmande utveckling, tycker du? Ja, den är skrämmande. Jag tycker att upplysningen och framåt, liksom den utvecklingen som har skett mot ett sekulärt, liberalt samhälle, demokratiskt samhälle, det är verkligen någonting att slå vakt om. Och nu ska inte jag liksom säga att att religionen har trängt in på något sådär dramatiskt sätt i Europa. Det har den ju inte, naturligtvis. Men det gäller att vara på sin vakt. Mm. Och efter 9/11, det var då som jag försökte... Var ska man vara med? I vilket sammanhang ska man vara med? Som är där man står på barrikaderna verkligen och försvarar det sekulära samhället. Och det var då som jag gick med i Humanisterna. Mm. Kan du hisspitcha Humanisterna för oss som inte är med? Ja, vi tror att människan styr sitt eget öde. Och att vi har vår korta liv här på jorden och ska göra det bästa av det. Och att tills dess man kan visa på att det verkligen finns övernaturliga varelser, så föredrar vi att leva som om de inte funnits. Ungefär så. Mm. Humanisterna gillar vetenskap. Mm. Right? Du har ju byggt hela din karriär på någonting som ändå är liksom gut feeling. Det går inte att ta på. Det går inte att ta på vad en bra poplåt är. Nej, exakt. Hur fan får du ihop det där? Nej, men humanisterna gillar humaniora också. Man kan uppskatta skönheten i ett konstverk eller vad som helst precis lika mycket utan att tro på Gud. Det är absolut en jättevan föreställning att inte det skulle gå att fara ihop. Så är det absolut inte. Och jag, som du säger, alltså det, skriva låtar och sånt där bygger ju väldigt mycket på intuition och att i många fall lita på sin intuition. Och låta den få fritt spelrum tillsammans med intellektet. Men jag menar, jag älskar Beethoven och jag tycker att det finns någonting överjordiskt vackert i många av symfonierna. Men tills dess någon visar det så lever jag som om inte Gud funnits i alla fall. Men jag tänker mig, för att det känns som att den där magkänsla grejen
Som du ändå har, du är handelsresande lite grann i magkänslan kan man väl säga, eller har varit. Uh-huh. Är du likadan när du gör affärer, att det är så här, fan nu ska jag se, nu måste jag se kvartalsrapporten och marknadsundersökningen och... Jag har ju folk som gör det lite grann åt mig, som liksom läser noga det där. Men jag skulle ju aldrig drömma om att bara gå på gut feeling när det gäller sånt. Utan nej, det måste vara några fakta också med i spelet. Mm. Men gut feelingen är på i initialskedet att lockas och att vara med i ett projekt. Det är ju känsla. Men sen när man tränger djupare in i det så måste man nog titta noggrant på siffror och annat. Kärlek då, kan det evidensbaseras? Ja, i så mått då att man känner att man älskar en annan människa. Så alltså finns kärlek. Visst, det är ju evidens för att det finns, eller hur? Om än en subjektiv evidens. Mm. Och jag antar att det kan vara på samma sätt med en känsla av att Gud finns. Att subjektivt kan man inom sig känna, men det är sant. Han finns, jag känner det. Och det är jättebra. Förmodligen så kan man nog säga att jag gratulerar en sån människa, för det kanske är väldigt skönt att känna så. Men det är inte... En del av oss har inte den förmågan. Nej, men jag vet att du till exempel har varit ute i debatt mot religiösa friskolor och sådär. Mm. Så du tycker inte, om du ändå vill gratulera personen som har en gudstro, vore det inte vettigt då att de får hålla på med sina skolor? Nej, men det är ju inte, det liksom gäller ju inte generellt, va? Skolan måste ju baseras på förnuft och vetenskap, därför att det är på det torget där vi gemensamt vistas. De av oss som känner att Gud finns, det är ju en privat sak. Det har inte med skolan att göra. Annat än att man ska naturligtvis läsa och lära sig vad de olika religionerna går ut på. Men det är en annan sak. Mm. Alltså, nu när du beskrev så här, låtskrivandet, så säger du som att det är en blandning av huvud och hjärta på något sätt. Eller? Ja. Vad gör huvudet då? Huvudet skärskådar det som hjärtat tar fram, okay, kan man säga. Mm. Enkelt uttryckt. Det vill säga, det dyker upp någonting någonstans ifrån. En känsla, några ord, en mening. Och det kan finnas något väldigt bra i det, och det måste man ta på allvar. Men intellektet måste ju vara med och titta på det. Och också godkänna det. Och säga, ja, det här är inte så dumt. Det här spinner vi vidare på. Eller att nej, men det här är bara ett hugskott som inte leder någon vart. Här har du 7 stick i rad som är helt olika. Ja, då får man väl spara något. Ja. Man kan spara sånt som är bra också. Mm. Som inte passar just i stunden. Jobbar du så? Har du en massa oanvända? Absolut. Mm. När Benny och jag satt tillsammans och skrev under ABBA-perioden, så fanns det ju massor med små grejer som var kvar och som dök upp då och då. Som liksom var kvar från åratal tidigare. Och även nu så plockar Benny fram. Vi håller på att göra en låtar till han ska ut med Bao och spela dansmusik i sommar. Okay. Mm. Behöver Bao lite nya låtar, och jag är med och skriver texter till de flesta av dem. Och då har han plockat fram saker som jag känner igen från långt, långt tillbaka. Och så kan det vara, alltså, att någonting plötsligt passar in i någonting nytt. Något gammalt passar in i något nytt, så funkar det ju. Men har ni det bara i hjärnan då? Eller har ni, för, som nej, det är bara i huvudet. Ja. Ja. För som jag har förstått det, ni har inte varit så nostalgiska liksom, kring ABBA och sådär, när ni skulle göra museet. Du hade inte tonvis med anteckningar. Nej, vi anade aldrig att vi skulle bli museiföremål. Och
Det är rimligt. Det var väl rimligt, ja, att inte att man inte tänker så direkt. Så att jag har ingen samlare, så jag hade nästan ingenting. Jag plockade allting ur min källare när jag skulle göra, så det var patetiskt lite kvar, alltså, gamla saker. Vad hade du kvar? Ja, men gamla skivor och så där, och några och gamla guldskivor. Men inga gitarrer exempelvis. Det är jättesorgligt. Det finns ju folk som har gitarr, sparat gitarrer, alla sina gitarrer hela sitt liv, och kan liksom tapetsera en hel vägg med dem. Men vad gjorde du av dem då? Gav bort, eller... Ja, för det mesta måste jag ha gett bort dem. Till olika människor. Du måste ha gjort det. Ja, jag kommer inte ihåg riktigt faktiskt. Ja... Har du någon gång... Så har du hamnat i någon studio och sånt där, vet du. Så blev det. Har du någon gång fått en gitarr av Björn? Hör av dig. Ja, precis. Jag blir väldigt tacksam om någon enda i alla fall. Men du har, så du klarar dig gitarrmässigt, va? Ja, jag har köpt nya så att jag klarar mig. Jag läste en av mina... Hej! Drömmer om ett nytt hus? Ja! Bra! För den 20 mars har vi på Fiskarheden Villan villavisningar i hela landet. Då kan du komma och inspireras av hur våra kunder har valt att bygga sina drömhus. Välkommen in på fiskarhedenvillan.se och hitta en villavisning nära dig. Hallå, intervjun fortsätter strax. Jag ska bara berätta att Värvet görs i samarbete med Bixia, B-I-X-I-A. Bixia är alltså ett elbolag som fokuserar på förnybar el från sol, vind och vatten. Och det fina i kråksången är att den är producerad i din närmiljö. Alltså, de köper el från bönder och lantbrukare i ditt närområde. Särskilt om du väljer miljötillvalet Bixia nära. Då får du el producerad i ditt eget landskap. Det här låter ju grymt, eller hur? Läs mer om det på bixia.se/bixianara. Tack Bixia! Ja. Originellt nog, en av de saker som jag gör när jag ska intervjua någon är att jag läser på lite på Wikipedia. Ja, och den, jag märker det. Ja, ja. Till exempel så står det ju där att, och nu var du lite inne på det, att när ni skriver till Bao så är det du som gör texterna. Och det låter på Wikipedia som att det fanns liksom ett före och ett efter när ni började dela upp det så. Ja, det stämmer. Hur kom ni fram till det? Från och med Kristina från Duvemåla var det. Som jag kommer ihåg det nu, så hade det varit fullständigt omöjligt att sitta tillsammans på det sättet. Benny har ju alltid varit liksom den musikaliska motorn. Och den som har kommit med absolut allra flesta musikaliska idéerna. Men vi har på något sätt funkat ihop och satt ihop låtarna. Och då har liksom, vi har suttit i samma rum. Men Kristina från Duvemåla, det var ett så gigantiskt projekt. Så att vi både kände att vi ville, och det var också nödvändigt, tror jag, att dela upp det. Och jag hade mer och mer blivit ordman med åren. Så det föll sig helt naturligt. Att koncentrera sig helt och hållet på textbiten. Och är det så du vill ha det fortfarande? Ja, så funkar vi fortfarande. Mm. Absolut. Men du då, när du... Nu kanske du i och för sig mest jobbar med Benny, men... Ja. När du inte gör det? Ja, men jag skriver några texter till någon då och då. Men väldigt lite. Mm. Jag har mest blivit Benny för att han är bäst. Mm. Vad fint. Men du komponerar inte själv för byrålådan? Nej, det gör jag inte. Det tog slut. Ja, varför det? Ja, jag vet inte. Det föll sig naturligt att jag ägnar mig mera åt... Från början var jag liksom bara intresserad av musik. Både Benny och jag. Och texterna var ju någonting som man var tvungen att skriva för att ha något att sjunga. Men så, med åren så märkte jag att jag kan ju säga någonting. Det här är ju jättekul och intressant. Så blev det mer och mer så att... Fullständigt naturligt sätt att jag övergick till att skriva texter. Mm. Du är bra på det. Tack. Lite då, en liten tillbakablick. Men en person som finns fortfarande i din värld är ju Görel Hanser. Ja, verkligen. Allra högsta grad. Vad betyder hon för dig? Hon
betyder ju så mycket, för hon knyter ihop oss på något sätt. Både Benny och jag och oss alla fyra. Görel var Stickans Från assistent. Början så började hon väl som Stickans sekreterare. Okej. Okay. Mm. Och sen tog hon en större och större roll. Och när jag bodde i England mellan 1984 och 90. Och då började Benny ett skivbolag, och där var Görel också med. Men under alla år har vi hållit kontakten, och hon liksom knyter ihop Benny och mig när vi ska göra någonting. Och framförallt när det gäller att hålla kontakten med med Frida och Agneta. När det gäller liksom folk som undrar, får vi använda en låt till det, får vi göra det och det, så är vi ju liksom alla fyra inblandade och har åsikter. Och då är Görel den som är knutpunkten för det. Och jobbar hon heltid med er fortfarande? Nej, hon jobbar med andra också. Okej. Okay. Mm. Och hon har ju, när vi gjorde Kristina från Duvemåla i Stockholm förra perioden, så var hon producent också. Så hon har ju hållit på med det mesta som där vi har varit inblandade, så har också Görel varit inblandad på något sätt. Lite av en doldis. Ja, hon har aldrig velat kliva fram så där. Tror jag inte, men nej, hon har i varje fall inte gjort det. Vad finns det för andra viktiga människor runt omkring dig? Min fru Lena, mina barn Anna, Emma, Christian och Linda, och mina barnbarn naturligtvis, de närmaste. Och sen finns det viktiga personer i affärssammanhang, i olika projekt. Så det finns många viktiga personer omkring mig, och jag har verkligen privilegiet av att ha hittat och lojala, ärliga människor som det är kul att jobba med. Jag tror vi kommer återkomma till det, liksom hur ditt jobb ser ut, men jag har några så här allmänna frågor kvar. Får du vara i fred när du är ute och rör dig? Absolut. Får det? Ja, ja. I ärligheten så ska jag säga att jag vet inte riktigt när folk känner igen mig eller inte. Jag har dålig pejl på det. Och jag tycker att framförallt stockholmare är så oerhört diskreta. Man går omkring fullständigt obehindrat, och jag bestämde mig en gång för länge, länge sedan att det där skulle aldrig få hindra mig från att leva ett helt normalt liv, eller leva precis som jag ville. Det var aldrig något snack om att jag skulle låta det liksom hindra mig någonstans. Har du aldrig gjort det heller? Nej, det har väl hänt några gånger under Abbas värsta år då under 70-talet att det har varit lite, har blivit lite så där konstigt någonstans, har varit i någon affär och plötsligt har folk liksom anstormat och hur tar jag mig ur det här, och jag har inte haft någon med mig och så vidare. Men ytterst sällan. Och aldrig i Stockholm. Agneta och jag liksom gick omkring med och handlade i snabbköpet med vår vagn. Och det fanns naturligtvis inte en människa där som inte visste vilka vi var. Men som sagt var det, nej, ingen som störde oss. Och så är det än idag. Och så är det än idag. Det är jätteskönt. Men som sagt, jag vet inte om folk känner igen mig eller inte. Jag har ingen aning om. Alltså, för min nästa fråga var ifall det finns platser i världen där du får känna dig anonym. Men då är det till exempel Djursholm då, eller? Ja, det kanske är en liten annan känsla när man går någonstans där man absolut vet att ingen vet vem man är. För det vet man ju inte i Stockholm eller London eller New York. Nej, visst. Men kanske om man går omkring i Bangkok. Ja, men det finns ju massa turister då förstås. Nej, jag vet inte. Jag funderar aldrig ens på det. Vad skönt. Ja. Finns det projekt eller verk sådär som du ångrar? Ja. Jo, visst gör det.
Ett kom jag att tänka på direkt som är det värsta som är i alla fall mitt professionella liv som har hänt. Och det var när vi blev övertalade till att göra Chess i New York på Broadway. Och alla turer och bekymmer och den slutliga nedsablingen av New York Times och nedläggningen efter 2 månader eller vad det var, så vi höll väl ut så länge, men sen lägga ner alltihop. Det var, oj vad det kändes och vad tungt det var att komma tillbaka efter det. Varför blev det inget bra då? Det var väl inte så mycket att musikalen inte var bra, det var mera att det var dålig timing, har de sagt till mig efteråt. För vi hade ju en hit i London med den, men inte en stor hit. Den gick i 3 år. Det låter bra, men, i mina öron. Ja, men när, i New York så hade liksom inte, den var inte grundmurad så där. Som när exempelvis Phantom of the Opera kom till New York från London, så kom den som en hejdundrande hit. Och det fanns ingen kritiker i världen som kunde ändra på det. Men med Chess var det inte så. Och på den tiden så fanns det en kritiker som hette Frank Rich på New York Times, som var allsmäktig. Om han sablade ner något, så dog det. Det var bara så. Om det inte var sånt som man inte kunde sabla ner, därför att det var så grundmurad hit som Phantom of the Opera. Men nu kom Chess efter den. Och här hade han en möjlighet att liksom riktigt visa sin makt. Eller också tyckte han så illa om den som han skrev. Men i alla fall, resultatet blev att det blev en hejdundrande fiasko. Vad gjorde det med dig då? Jag fick någon slags reaktion. Jag vaknade mitt i natten och då hade alla andra åkt därifrån, kom jag ihåg. Från Benny hade åkt och Tim Rice hade åkt. Så jag var ensam i New York av någon anledning och vaknade på natten på hotellet och hade någon slags smärta i bröstet. Jag trodde, nu får jag en hjärtinfarkt här. Så att jag ringde till producenten. Inte ambulansen? Nej, jag låg på ett hotell. Jag vet inte vad jag skulle göra. Så att jag tyckte det var enklast i alla fall att ringa till producenten. Så han skulle kunna fixa det åt mig. Och det gjorde han. Mm. Så jag åkte in på ett sjukhus där på natten. Och låg där i 3 dagar. Och de undersökte hjärtat och så vidare. Nu var det som tur var inte någon hjärtinfarkt. Men det var någon slags nervös betingat som jag drabbades av, men jag trodde att jag trodde att jag var nära döden. Åh, fan. Alldeles ensam i New York, det var vidrigt efter det där fiaskot. Och när är det här, i mitten av 80-talet någonstans? Detta är 87 någonting, 88. Har du varit på sjukan sedan dess? Det har jag varit, men jag har inga problem. Du går på regelbundna kontroller och så, eller? Ja, jag går faktiskt en gång om året. Och det är en kontroll som tar 5-6 timmar. Oh, för det är sån här magnetkamera och ultraljud och massa och undersökningar för att gå igenom allting. Liksom. De ska in i olika kroppsöppningar. Och Ja, precis. Ja. Mm. Hela alltihop. Full service. Ja, fullt. Men det känns ganska tryggt, för de har liksom koll på det. Och sen så vet de då från år till år om det har blivit mera plack i den ådern, som den artären från huvudet ner. Är det mera plack på det stället där det var plack förra året? Ja, men nu, ja, total koll. Och det känns väldigt bra, tycker jag. Mm. När var du på din senaste? Den var i mars förra året, så att det är snart dags igen. Och då var du i topptrim, eller? Ja.
Då var allting bra. Men hur är det? Har du varit rökare? Ja. Och vi rökte som korsbindare, Benny och jag, när vi... Borstbindare, heter jag. Om de nu röker. När vi satt och skrev i detta lilla rummet, ibland i hans källare, och det... Oj, vad osunt det var, alltså. Kunde ju röka 20 var under en dag som vi satt där och jobbade. Och ännu mer. När slutade du då? Det måste ha varit någon gång på början av 90-talet. Har du klarat det sen dess? Ja. Inga återfall? Nej, faktiskt inte. Det har gått bra. Jag ser ju människor som har så himla svårt att sluta. Käka nikotin, tuggummi och så vidare. Men lyckligtvis så... Jag tror aldrig att jag var liksom beroende av nikotinet direkt. Det var nog bara att jag höll på och rökte i alla fall. Du, jag tänkte att vi skulle prata lite grann om det här med att vara ekonomiskt oberoende, som väl du har varit nu i nästan hela ditt liv. Nej, jag har inte... Började på, kan man säga, mitten av 70-talet. Okej. Okay. Lite drygt halva ditt liv, va? Ja. Mm. Vad har du gjort med dig? Ja, jag kommer ju mest ihåg det från första tiden. Då det gav den här enorma konstnärliga friheten. Fullständigt enorm tur. Liksom ingen kunde säga att nu ska du vara färdig. Nu så ska du göra det och nu måste du det. Vi var ju husproducenter på vårt eget skivbolag som vi hade tillsammans med Stikkan Andersson som heter Polar Music. Men vi hade liksom en dag eller två i veckan i någon studio stående liksom. Och då måste man vara färdig på kvällen. Och allt det där hade ju med ekonomi att göra. Mm. Men så plötsligt så började det komma in en massa pengar. Och vi kände, nu kan vi ägna oss bara åt... Vi behöver inte göra något annat än ABBA. Vi behöver bara skriva för ABBA och spela in. Och vi kan hålla på hur länge vi vill. Vi spelar inte in något som vi inte tycker det här är kanon. Så allt blev ju bättre. Låtarna blev bättre. Aldrig något hastverk längre. Man kan höra på våra första album att det finns en massa sån där skåpmat med som egentligen inte borde varit med. Men sen från och med, jag kommer inte ihåg exakt vilket album, men från och med det så är allt bra på skivorna. Och vi kunde bygga vår egen studio och vi kunde vara där hur länge vi ville. När man då inte längre har någon ekonomisk oro, vad är det som gör att du går upp ur sängen? Ja, det är återigen detta med nyfikenheten. Och att vara inne i ett spännande projekt. Vägen liksom är grejen. Det är det jag går upp ur sängen för. Bland annat. Men sen har jag ju min familj och allt det där runt omkring. Och ta hela familjen på långa semesterresor gillar jag väldigt mycket. Var vi senast? Ja, vi har varit Thailand ett par gånger. Vi är 15 stycken när vi åker så med barnbarn och partners. Och så flyger ni business allihop? Eller? Det beror på var någonstans det är. Och det finns inte alltid business. Ja, okay. Har du någon ångest? Du menar rent allmänt sådär? Ja. Nej, inte numera. Jag känner... När jag har blivit av med dödsnojan så tycker jag... Nej, jag känner ingen ångest. Jag känner kanske någon gång i höstas med när vi började ha previews med Mamma Mia The Party... Första gången vi hade publik där så ligger det är ju sakens natur. Detta är ett helt nytt koncept. Och vi visste inte hur det skulle funka riktigt och hur samspelet med publiken och så vidare. Så att då var jag var lite moloken efter de första gångerna. Och kanske vaknade upp på natten och kände en ångestunge över liksom, hur ska det här gå? Nu har du tvingat hela produktionen till typ 20 provföreställningar till, har jag förstått.
tvingat. Det är en gåva att kunna göra så, att testa. Så nu är vi nu, och i slutet hade vi världens självförtroende. Vad härligt. Ja. Som jag förstått det, du är ju perfektionist, va? Ja, perfektionist vet jag inte, men det ska ju kännas rätt när någonting är färdigt. Och om det är någon del som haltar så måste man ju rätta till den. Jag vet inte om det kallas för perfektionism. Jag kan nog köpa något som inte är perfekt om helhetsintrycket är vad det ska vara. Men är det, så det, den är inte perfekt, föreställningen? Den är inte perfekt ännu. Okay. Men den 20:e, då vi öppnar, kommer det att vara perfekt. Idag skriver vi, om 8 dagar är den perfekt. Ja, det är inte klokt, vad nära det är. Fick jag ångest. Nej. Men är du lätt stressad? Nej, det är jag inte. Jag är ganska cool, lugn. I stressade situationer faktiskt. Det är uppenbart att du inte har någon större lust att misslyckas. Nej, men det är väl naturligt. Det har väl ingen människa. Nej, det är väldigt sällan man Däremot har... Däremot så får man misslyckas, tycker jag. Och lära sig av misstagen, absolut. Det är så nyttigt. Och jag tycker att en kultur av att tillåta misslyckanden finns mycket mer kanske i USA än vad det gör här. Det är lite fult att misslyckas. Medan i Silicon Valley är det något fullständigt naturligt, och det är bara bra att misslyckas ett par gånger, för det är så man lär sig. Men när jag frågade dig om dina största misslyckanden, då fick du liksom gå 30 år tillbaka i tiden. Ja, faktiskt. Så det har inte hänt så mycket på den fronten för dig, eller? Nej, det har det ju inte. Att skilja sig är ju alltid ett misslyckande. Men, du tänker att du är gift för andra gången? Eller? Ja, jag är gift för andra gången. Ja. Men ja, det känns alltid som ett misslyckande, tror jag. Speciellt när man har barn. Vi var ju på det här med dina möten. Har du träffat Paul McCartney? Vi har nog sagt hej någon gång. Vi var alla fyra hemma i hans studio vid något tillfälle under 70-talet. Bara sa hej som hastigast. Sen har jag inte träffat honom efter det. Varför inte det? Alltså, vi stötte inte ihop med så många av våra samtida egentligen under karriären. Man är för sig själv och man gör sina gig och sen så fortsätter man. Så att det där livet som fanns i London under 60-talet med nattklubbslivet där på vissa ställen fanns Lennon och Bowie och allihop samtidigt, det upplevde aldrig vi, tror jag. Jag åkte alltid hem. Nu är du väl ändå så där. Alltså, du kan väl skicka ett mejl till honom och fråga ifall han vill äta lunch. Det kan jag naturligtvis göra, men om han vill det eller inte, det vet jag inte. Jag har svårt att tänka mig att han skulle tacka nej. Ja, jag har ingen aning. Testa. Ja. Vi får se. Nej, men jag bara tänker mig, för att du är väl ändå i den positionen att det är klart att du kan göra det. Ja, fast jag känner ju honom inte, så att jag har inte för avsikt att göra det i alla fall. Men du går igång på möten. Jo, visserligen, men liksom bara att det är oftast möten där som syftar till någonting, som det har varit. Lunchmöten med kända människor har inte liksom varit på tapeten. Men apropå det då, har du träffat Max Martin? Ja, däremot käkat lunch. Mycket sympatisk ung man. Vad pratade ni om? Vi pratade om låtskrivande. Helt otippat. och det finns ju många paralleller naturligtvis. Fastän han har ju gjort det till en fine art, detta sätt att skriva och att ha mer eller mindre ett stall av människor som sitter i samma
lokaler som jag förstår det och skriver, och han går emellan dem och lyssnar och hör om de hittar på någonting bra och så där vidare. Som en sann mentor. Och sen så kanske han lägger till någonting här och var. Och lite grann jobbar han ju också som Ben och jag hade privilegiet att få göra. Nämligen att ha fantastiska sångerskor som testar det som han gör. Katy Perry och så vidare. Och vi hade ju Frida Agneta som... Liksom man fick höra hur är det här? Ja, men det är så här. Det här är inte tillräckligt bra. Det kastar vi. Det är en ynnest. Men känner du någon avund mot Martin? Nej, absolut inte. Nej. Jag har alltid tyckt att skriva popmusik framförallt är en ung mans eller kvinnas jobb. För popmusiken... Man måste ha örat mot marken. Popmusiken är en del av själva pulsen i samhället. Och man har ett fönster, tror jag, där man har förmågan att följa det och hänga med det. Att vara en del av det flödet. Sen är det rätt som det så kastas man ut ur flödet. Och vissa försöker bita sig kvar, men de kastas ut hela tiden. Och andra accepterar det och liksom jobbar utanför. Och där är du. Där var Benny och jag när vi liksom, ja, men nu ska vi skriva musikal här. Då liksom, vroom, ut ur flödet. Medan en sån som Bowie kunde, det var det som jag sa i början. Han kunde hålla sig kvar där på ett naturligt, självklart sätt och vara en del av det så himla länge. Sista plattan då, den låter ju ohyggligt modern. Jaså, jag har inte hört den än. Jag kan tänka mig det. Den har ju bara någon vecka på nacken. Hur fåfäng är du? Ja. Om jag tittar mig själv, tänker när jag tittar mig själv i spegeln, jag var 10 kilo tyngre ett tag. Och då kan jag tycka att fasen vad skönt det är att inte se ut så där plufsig och eländig längre. Men fåfäng, det tror jag inte riktigt. Tycker om att klä mig snyggt naturligtvis och så, men inte mer fåfäng än liksom medelmåttan, hör jag på att säga, men ja, average. Rykten gör gällande. Det här är kanske taskigt om en fråga. Men rykten gör gällande att det inte är helt naturligt. Alltså du har inte riktigt dina färger i skägget och håret kanske. Håret är absolut mina färger. Håret är dina färger. Ja, skägget har fått lite hjälp. Ja, det får du. Ja. Okej. Gör det själv? Ja. Okej. Ja. Hur gör man det? Man luggar in det med någon sörja och sen så sköljer man ur den. Det är jätteenkelt. Ja, okej. Okay. Är det fåfänga? Ja, det är det ju förstås. Men det är lite grann också att det där med när man blir äldre och ser lite onödigt grå ut gör att man inte blir sedd. Alldeles i onödan. Det går ju så lätt att smörja in sig med det där och sen så blir man sedd. Ja, du vet, det där med att unga expediter som inte har sett att det har varit någon på stått vid disken och ens, eller någon som var i affären, de ser inte liksom människor som är över 60, och speciellt inte om de är lite grå så där. Jag tänker på den där beiga galenskapen, den där beiga killen som bara gick runt i flera år. Ja, just det, ingen såg honom. Nej, precis. Men du, apropå det där då, nu var det en ganska gammal referens, men håller du dig liksom ajour med vad som händer i musik och tv och filmvärlden? Inte direkt så där. Ibland hör jag något bra. Naturligtvis på radion och så. Bra låtar. Vad lyssnar du på vad är din radiostation? Ja, jag lyssnar på P2. Okej. Okay. Klassisk. Mm. Sen så bollar jag mellan de där lugna favoriter, vinyl och några stycken till. Stannar om det är någon ballåt sådär. Och det är det ibland. Men det låter inte som att du
jobba jättehårt då för att hålla dig? Nej. Alltså på 70-talet då, liksom vi abonnerade på hela Top 50 i USA och lyssnade på nästan allting som kom ut och hade liksom, vad är det som DJs har hittat på sin senaste platta? Det där är ett nytt sound, vad fan är det? Det måste vi ha och så. Så är det ju inte alls längre. Men har du Spotify i mobilen? Ja. Jag ser att du har den senaste iPhone. Ja. Den stora? Den stora. Mm. Och vad snurrar i Spotify då? Spotify, jag lyssnar väldigt mycket på Beethoven. Okej, okay. Även där alltså? Ja. Ja. Symfonier, pianokonserter och andra klassiska tonsättare. Det blir mer och mer det, lite opera. Mm. Ja. Jag har fått en ny, jag har fått upp ögonen för Maria Callas, som jag aldrig har haft förut. Okay. Inspelningen är ju inget vidare, men en fantastisk röst. Vad händer du? Jag läste en krönika av dig där du skrev att du hade lyssnat på någon opera och plötsligt började gråta. Ja, det har du läst om. Det var länge sedan, tror jag. Jag kommer inte ihåg vad det var. Det var någon operaaria, men det var nog Pavarotti eller någon sån. Ja, det var som det. Någonting som jag inte, konstigt nog, inte hade hört innan. Wow. Men händer det att du gråter en skvätt även idag till musik? Nej. Inte gråter kanske. För att det är så där enormt vackert. Men Mozart och Beethoven. Ibland så händer det saker och de tar språng som gör att man tänker, hur är detta möjligt? Hur kan en människa ha liksom hittat på det här? Fullständigt ofattbart. Men du ska inte in i den där världen och komponera? Nej, du. Nej. Absolut inte. Nu när jag är lite marinerad i ABBA så känns det ändå som att vissa, det finns någon brygga i SOS, va? Som skulle kunna vara från 1722. Ja, kanske lite. Men Ben är ju väldigt symfonisk ibland numera. Apropå det här med att liksom vara nyfiken och återuppfinna sig själv eller utmana dig själv. Så hörde jag att du relativt nyligen, när du skulle göra en tysk tv, att du tog språklektioner hur länge som helst. Ja, det gjorde jag faktiskt. När var det här? Det är väl, det var i anslutning till att museet öppnade, så det kan vara en 2-3 år sedan. Mm. Jag hade läst tyska i skolan. Och jag tänkte att jag skulle öva, och så visste jag att jag skulle göra det här stora tyska tv-programmet. Och jag tänkte att jag skulle överraska dem med att prata tyska. Jag tänkte att det skulle bli en ganska häftig effekt. Och sen så hittade jag en lärarinna, privatlärarinna, som kom hem och vi satt, hon och jag, pluggade. Och jag pratade tyska och svårt var det. Prepositioner och dativ och akkusativ och wow, vad jobbigt alltså. Men i alla fall jag kunde genomföra intervjun på tyska när jag kom dit till programmet. Förstod du allt vad de sa? Nej, inte riktigt allt, men det såg ut som jag gjorde det och kunde svara någorlunda i alla fall. Det värsta är när folk börjar prata. De tror att man, min accent är nog inte så dum, tror jag. Så tror de att man kan prata flytande och så börjar de på forsa på liksom i världens fart. Och då har man ju inte med längre. Langsam bitte. Efter ett tag förstår jag, så glömmer de bort det. Men hur kommer du på en sån idé? Det var bara för att det var kul. Och det var liksom, se, kan jag återuppväcka det där språket? Jag kände att jag hade det liksom någonstans bakhuvudet. Och mycket riktigt fanns det där. Så att jag hade lite ambition på att faktiskt fördjupa mig i det efteråt. Men det blev aldrig så. Så nu har du tappat hela tyskan igen? Inte hela. Jag tror att nog, jag skulle nog ganska fort ta tillbaks mycket av det.
Avslutningsvis då, Mamma Mia The Party. Varför ville du sätta upp den? Ja, det var så här att Roine och Mats, producent och regissör, de kom till mig och ville presentera en idé. Och den var att man skulle kunna ta stämningen som är från Mamma Mia. Stämningen i slutet av musikalen speciellt och tidvis i filmen är lite partystämning så där nästan. Och idén var att man skulle flytta över det till en restaurangsituation och skapa ett party. Mamma Mia party. Det var lite löst så där. Men jag tände på idén. Jag tyckte det var lysande för att jag fattade direkt vad de menade och jag kunde känna att det fanns någonting i det för att vi märkte Philadelphia Lloyd var regissören för Mamma Mia, Judy Kramer producent och Katherine Johnson skrev boken. Vi märkte när vi var ute och gjorde casting att det började utveckla sig liksom efter, och detta var efter premiären då i London när vi fortsatte till Toronto, Montreal och så vidare. Att det liksom blev en slags Mamma Mia-värld där man kunde liksom vistas i den världen ett par timmar och den var så otroligt lustfylld och upplyftande och glad och härlig att vara i. Och det var det jag tänkte. Kunde man skapa en slags Mamma Mia-värld som folk får komma in i och spendera 3, 4, 5 timmar i? Det var så jag kände. Och det är precis vad vi har gjort på Tyrol. Gröna Lund har ju byggt om Tyrol helt och hållet. Tillsammans med vår scenograf Bengt Fröderberg. Och det är nu en grekisk taverna med olivträd, med fontän, med Medelhavet i bakgrunden. Och där inne utspelas nu denna lilla historia som mellan Nikos värdshusvärden och hans fru och de som är med där inne. Så det är ett slags epilog eller uppföljare, eller? Ja, alltså på ett sätt är det ju en slags uppföljare till Mamma Mia, en totalt oväntad. Inte den typiska Mamma Mia 2, men det är definitivt någon slags uppföljare till Mamma Mia. Fast den historien i Mamma Mia är ju inte med. Men det är den världen och tilldrar sig i Grekland. Jag antar att planerna inte stannar vid Tyrol, utan det här är någonting som ni ska rulla ut. Ja, vi får ju se nu hur det tas emot den 20:e. Så att jag vill inte säga någonting innan dess. Det beror alldeles på vilket genomslag det får och hur det funkar. Men det är klart att det finns ju ingen anledning i världen varför det inte skulle funka på andra ställen om det gör det i Stockholm. Visst. Och Mamma Mia är ju liksom ett varumärke i hela världen som alla känner till. Precis på samma sätt som man känner till ABBA. Så att det borde gå att göra på andra ställen. Kanske en fantastisk grekisk taverna i Las Vegas. Vi får se. Tänker du att det skulle vara kul om den fick ben på det sättet? Ja, det skulle vara jätteroligt. Varför det? Därför att kunna ta med sig det här och skapa det på nytt. Hitta människorna som ska vara med och skapa miljön någon annanstans. Och göra om det här som skänker så mycket glädje. Det är ju fantastiskt. Jag skulle älska det. Vi var lite inne på det här med att du gjorde jättemånga provföreställningar. Mm. Du var ju tydligen likadan med museet. Du var väldigt osäker på, så här, är det här bra nog? Ja, nej, jag var det var anledningen till att jag engagerade mig i det överhuvudtaget. För att försäkra mig om att det skulle bli så bra som möjligt. Mm. För att
Det var något väldigt perifert från början. Det var någonting som turnerade, en version av det turnerade. Det var i Sydney och Melbourne och London och sådär. Men det var så långt borta på något sätt så att ingen av oss brydde sig om det riktigt. Och sen så hade vi sagt ja till att man skulle få göra det i Stockholm. Och jag vet att jag frågade Sten Nordin, som då var kommunalordförande i Stockholms stad, vid flera tillfällen. Är det så att ni verkligen skulle vilja ha ett ABBA-museum i Stockholm? Ja, visst! Vi jättegärna det, sa han. Så att till slut sa vi ju ja till det, men utan att tänka liksom närmare, djupare in på vad det skulle ha för implikationer. Men så plötsligt en dag så var det klart, liksom, nu ska det ske, och det är på den platsen, på Djurgårdsvägen, bredvid Gröna Lund. Där finns en byggnad och där ska ABBA-museet ligga. Wow, tänkte jag. Det är ju liksom, det är verklighet och nu kommer det att finnas där. Och jag kommer att gå förbi där. Jag kommer att gå förbi där med mina barnbarn. Och folk kommer att komma till Stockholm och gå på det där. Så folk som jag känner. Vad händer om de säger liksom ingenting kanske? Bara därför att det är nog inte riktigt så där bra. Då kände jag, fasen, tyvärr. Jag måste engagera mig i det här. Så det var motvilligt, verkligen. För att det är verkligen inte något naturligt att bygga ett museum över sig själv. Det kan ingen människa, liksom, det är väldigt konstigt. Men sen blev det kul vart efter. För att sen blev det liksom att berätta en historia om fyra liksom andra människor. Det blev inte så, jag kände inte så mycket att det var mig själv, va? Utan det var en annan kille där som figurerade på 70-talet och sen fanns det ju liksom anledning att göra ett museum över det, eftersom vi i alla fall var de första, och det var vi som öppnade dörren för de som skulle komma senare härifrån Sverige. Innan oss var det ingen som lyssnade på något som kom från Sverige överhuvudtaget. Och sedan så säger de ju att vi har sålt 380 miljoner skivor och haft en impact. Så visst är det berättigat med ett museum, tänkte jag. Så ja, och så gav jag mig in i det. Och nu är jag ju glad att jag gjorde det. Folk kommer att titta på det. Ja, det gör de. Det går jättebra. Men du är inte kvar som ägare i hotellet längre, har jag förstått. Jo då, jag är delägare i det. Okej, okay. Men en mindre del? Ja, mindre än förut. Jag är inte majoritetsägare som jag var från början. Okej, okay. Hur kommer det sig då? Nej, alltså jag var ju mest intresserad av själva museet. Så det var den delen. Fastigheten var jag inte ägare i från början. Okay. Men sen så visade det sig att det enda sunda för långsiktigt ekonomiskt var att lägga allting liksom i samma verksamhet. Fastighet och verksamheten där inne. Och då kom en intressent utifrån som var intresserad av detta, som heter Conny Jonsson. En fantastisk kreativ och intelligent man som tyckte att han ville hemskt gärna ha mig med i det. För han ville köpa fastigheten. Och då hängde jag med där, och det har jag inte ångrat, för det är jätteroligt att samarbeta med honom. Jag funderar lite grann på det här med pengarna. Så här, hur mycket filantrop är du? Ja, de vanliga sakerna naturligtvis, med fadderbarn och allt det där. Och sen så har jag skänkt pengar till Karolinska för forskning och till Röda Korset. Det blir då och då ingen organiserad sån filantropi, i varje fall inte än. Kanske det kommer. Jag börjar känna kanske att man ska kanske organisera det lite grann och stadigvarande liksom ge bort till saker. Men det är någonting som ligger i stöpsleven. Något slags
stipendium? Ja, eller något sånt, ja. Okay. Mm. För att i USA så har du ju förstått, Mark Zuckerberg gav bort 99% av sin förmögenhet. Ja, han är lite rikare också. Ja, det kanske han är. Ja. Men skulle du kunna tänka dig att göra det? Att ge bort 99%? Som i Max, i hans fall så var det då ett antal miljarder kvar. Mm. Det är skillnad. Ja, det skulle det inte bli för dig, menar du? Nej, det skulle det inte. Men så svaret är nej. Men 40% kanske? Kanske så småningom, absolut. Tror du att den där internationella trenden med att ge bort sina pengar som Bill Gates också har gjort, alltså, kommer den komma hit? Ja, den finns väl redan. Det är väl många som har skapat stiftelser som hela tiden ger bort pengar. Av de som är så där riktigt rika i Sverige. Jag tror att det händer as we speak också. Fast grejen är ju den att här, av någon anledning, så är det finast när man inte pratar om det. Ja, just det. Det är lite mer diskret här. Det är en annan kultur, helt enkelt. Mm. Men vore det inte vettigt om man som miljardär ställde sig på barrikaden och sa, hörni, nu har jag gett bort 250 miljoner här till cancerforskning. Ja, jo, det är naturligtvis vettigt. Det är någonting att tänka på. Vill du rekommendera något? Du menar rent generellt någonting överhuvudtaget? Yes, sir. Ja, jag vill rekommendera människor i min ålder att motionera, för att det gör att man håller sig pigg i huvudet. Och att hålla sig pigg i huvudet gör att man har mycket roligare på sin ålderdom. Och att försöka vara öppen och flexibel trots att man blir gammal. Vad heter du på Snapchat? Snapchat är bara med min familj. Okej. Okay. Mm. Så att där, jag vet inte vad de kallar mig för. Men du har det ändå? Ja, i familjen alltså. All right. Mm. Snapchatar vi till varandra, men annars inte. Vem tycker du att jag ska intervjua i varvet? Jaha. Vem ska du fråga ut då? Oerhört intressant. Stephen Fry. Hörru, stort tack för att du tog dig tid. Tack så mycket, det var jättetrevligt. Tycker du det? Ja, verkligen. Vad roligt, berätta lite mer om hur bra det var mot. Det kändes väldigt avslappnat och det var intressanta frågor. Och överhuvudtaget en bra intervju. Nu har du smort mitt ego också. Tack så hemskt mycket. Tack ska du ha. Björn Ulvaeus. Han hade verkligen skärpa och närvaro och nyfikenhet, till och med i den här intervjun, trots att han gör och har gjort så otroligt mycket press. Tack ska du ha, Björn, för det. Okej, då ska jag tacka för mig, men jag vill bara säga något om den här resan för livet jag är ute på just nu. SOS Barnbyar jobbar på flera plan för utsatta barn runt om i världen och jag får just nu en grundkurs i deras verksamhet här i Sydafrika. Och det är så otroligt givande att få uppleva det här. SOS Barnbyar gör ett enormt stort arbete för människor som lever med AIDS, TBC, i våldsamma miljöer, med fattigdom och med droger. Det är en verklighet som jag är privilegierad nog att få lämna här på eftermiddagarna. Men de som stannar kvar lever ju i det varje dag. Så, om du lyssnar genom Acast-appen så kan du klicka på en länk i spelaren nu. Men annars kan du gå in på sos-barnbyar.se och bli fadder där. Det krävs så lite för att göra mycket för barnen som lever i den här hårda verkligheten. Och Sydafrika kanske du tänker, det är ju liksom ett ganska rikt land. Och det stämmer, men det är också ett extremt fattigt land. Jag kan också tipsa om En resa för livet i TV4 som SOS Barnbyar gör i samarbete med massa härliga artister. Och det har premiär den 1 februari 21.00 i TV4. Okej, producent idag var som vanligt David Mer. Diskutera gärna dagens program på Värvets Instagram, där heter vi Varvet. Eller på Facebook, där heter vi Värvet helt enkelt. Vi hörs om en vecka, då med Rolf Lassgård. Puss och kram!